Jag fick ändå hålla lite högre tempo, men det är samtidigt som Ulrika åker hem för att käka lite, så hälsar vi nya deltagare välkomna i mål. 23:50 Ja, det var fan det. Ja, det var fan det. Ja, men jag gasar som en galning här sista. Så strömmar jag så fort jag. Nu väntar vi på Anders. Men han kommer först, kommer Anna. Nu springer om. Ja, det är bara 10 minuter. Hon går bra på nivet. Hon borde komma... Goda krafter visar också att Annika Svarsson Björn. Annika Kjellsson ifrån Västerås. Klarat av hela 2 kilometer. Det ser ut när de passerar sista kurvan här.